idag ska vi rensa bland min oöppnade hudvård. Och när jag hade plockat upp allting så var den här backen tvärpackad med saker. Ni ser min hund leka i bakgrunden, sorry about that. Och jag har lyckats rensa ut massor och gett bort till nära och kära och vänner och kollegor och sådär nu sista månaderna, men nu vill jag göra en ordentlig rensning av både det här och min öppnade hudvård, som blir en annan video. Så att jag får lite mer rätsida och faktiskt bara har kvar saker som jag ville testa eller har intresse av att testa. Så jag börjar med mina sheetmasks här. Eller det är inte bara sheetmask givetvis, det är en massa annat, såna här enkelmasker eller så. Första här är en mud mask ifrån Ritual som jag tror att jag fick i förra årets julkalender eller adventskalender. Jag vet inte ens om jag kommer använda den här, men jag ska ge den här chansen någon vecka så ska vi se. Jag behöver inte gå igenom alla de här sheetmasksen tror jag, utan jag tar ut dem bara som jag inte vill ha. Det här är en sån här peel off mask, en sån här svart som jag inte är intresserad av. Här är några av mina favoriter, Garniers. Här har vi en till sån här pore strip. De här fick jag i julas och har ändå typ glömt bort att använda. Det här är Lindex egna sheetmask, de vill jag testa. De här använder jag ju för min favorit, Acacias bästa. Det här är sånt som jag mest använder till mina Instagram tutorials. The Dark Circles. Här är mina Body Shop, älskar ju dem. Eye patches. Är det här då? Pig Clear, no water. Scrub it off, jag får se. Här är såna här läppmasker, de lämnar ut. Och alla dessa små skitmasker, såna här Black Pore Strips, vad är det här då? Mario Badescu, den kan få vara kvar, men de här rensar jag ut. Och vill någon ha dem i närheten av mig så får de dem. Jag slänger dem inte nödvändigtvis, för någon annan kanske gillar dem. Så där är sheet masks, och nu leker min hund med sin boll som piper. Han brukar tröttna snart, så jag ber om ursäkt för det. Jag hoppas också att ljuset är helt okej, men jag sitter ju mitt i mitt vardagsrum som ni ser. För att annars får jag inte plats när jag behöver ett bord framför mig att rensa med. Så de här sheet masksen, eller vad man nu ska kalla det, rensar vi ut. Här står min Trocadero. Trocacero om jag ska vara ärlig. Översyn här har jag ett Nail Care Kit från Depend som jag fick nyligen. Kommer absolut att vara kvar, jag oljar mina naglar morgon och kväll. Älskar handkrämer, det är livet. Så den kommer jag kvar, men jag kommer lägga den istället i min, jag har en typ en låda eller en påse med alla mina handkrämer. Så den ska jag lägga där i. Här ser jag en till handkräm. Den här lovade jag för flera månader sedan att skicka till Louise, ni vet Louise Andersson. Det har bara inte blivit av, och så var det allt beflyttat och så. Så den här ska jag lägga nu och försöka skicka iväg till henne i veckan. Om du tittar på det här, bubbis, it's on its way. Här är också en till handkräm, den lägger jag i min handkräms chutafräs påse. Det här är från e-cooking, har inte använt faktiskt som ni ser, men ser fram emot att göra det. Det känns som att det här skulle kunna vara en ganska tjock sådan, så det blir bra nu till vintern. Favorit toner of all time, om jag bara får välja en enda toner så är det här min favorit. Det är en fruktansvärt bra toner tycker jag, en av Body Shops absolut bästa produkter också. Har alltid en extra hemma. Jag har inte en i skåpet just nu, så den här kommer du få hoppa in där snart. Den ska få vara kvar. Jag har också en toner här som jag tycker riktigt bra om. Det är Kix Beautys. Den här fick jag i PR för några månader sedan, och jag har haft den öppen, som jag tror börjar ta slut nu. Eller om jag har, jo men jag tror att den är slut kanske. Så att, men den här har i alla fall inte legat så länge, så den får också vara kvar. Jag tror inte att jag har så mycket toner här i, så det blir, det är nog lugnt liksom. Det här är Fredriks moisturizer, så den kommer få vara kvar, för det är ju inte min. Den har bara hamnat hos mig. Jag skulle ha haft någonting att lägga sånt som jag rensar ut med. Det här är en rengöring som vi fick i Goodiebox. Jag vet inte om jag kommer använda den, men den har inte legat så länge, så jag tror ändå, jag tror inte att jag har jättemånga rengöringar här i, så den får stanna kvar. Det här som jag tog upp nyss var Madaras Smart Anti-Pollution Charcoal och Mud Repair Mask. Jag gillar Madaras produkter överlag, så jag behåller den här, jag lägger en liten maskhög här, men jag slänger kartongen. För att, we don't need that. Jag har en till Madara produkt, det är deras Oil to Milk Scrub. Nu ska vi se hur den ser ut. Så här ser den ut, Oil to Milk Scrub. Exfoliating, spännande. Den låter jag vara kvar i kartongen ifall jag ska ge bort den. Men jag tror inte att jag har så många exfolierande produkter i den här lådan heller, för att jag har gått igenom väldigt många på senaste. Försöka hitta en som jag tycker om bra, så jag lägger den här. Här är en sån här blackhead mask igen, den slänger vi i
ge bort högen. Jag kanske ska, oj. Jag la Fredriks moisturizer på marken. Jag måste nog göra ett bättre system, tror jag. Handkrämsgrejerna, masker i hörnet. En rengöring till. Det här är från märket Oilixia. En gummy facial cleanser. Den får också vara kvar. Jag tror jag ska göra som små rose så här med grejerna. Naobei. Det här är inte en toner. Det här är ett illuminating micellar water. Vi får se. Jag ställer den så länge. Det här tror jag också är ett micellärvatten. Nej, det är okej. Det här är en makeup remover. Ja, den är tvådelad. Jag vet inte om ni ser det. Jo, men det gör ni nog. Den är liksom, det är som en oljelager som man måste skaka den. Jag gillade ju verkligen eye makeup removern på den här. Så den kommer jag absolut ha kvar. Det är inte så länge sedan jag tog slut på den. I like it. Jag tror att jag har en hel del brun utan solprodukter i den här lådan. Trots att jag knappt brun utan sola. Eller jag gör inte det. Jag har gjort det typ 2 gånger i mitt liv. Men jag är alltid sugen på att testa igen och igen. Så jag tror jag ska ha kvar en sån här produkt till ansiktet. Och vad jag tror så är Saint-Tropez en av de bättre märkena, tror jag, eller? Så jag tror att jag har den kvar. Faktiskt. Vad är det, mammas hund? Så jag ställer den här borta. Jag ställer den här som Louise ska få borta vid handkrämen också. Kom, mammas älskling. Ska du också rensa smink? Det är ju hudvård förstås. Här borta i hörnet så står det 2 stycken oöppnade kamomillsmör. Jag har alltid såna här hemma. Ni vet att det här är min absoluta, och då menar jag absoluta favoritmetod att ta bort smink med. Så den får ju givetvis vara kvar. Det är ju bara, det där är bara backups som jag har köpt med flit. Jag tog precis slut på en i morse faktiskt. Så ni kommer få se mina empty sen. Så en sån kommer jag lägga in sen i badrummet. Arganolja från The Ordinary. Argan är inte någonting som jag, min hud tycker speciellt mycket om längre. Så, eller kanske aldrig har gjort. Så den kommer jag rensa ut också. Caudalie Grape Water Suits och Moisturizers. Alltså, jag behöver inte fler sprayer. Så jag ger nog bort den också faktiskt. Vad vill min hund? Varför sitter du i mammas knä när hon jobbar? Ska du vara bland sminket? Nej. Hoppar du ner på marken lite till. Sedan har jag, vad har vi? Monuskin. Det här är ju ett märke som Cakeface Cammy, alltså Camilla, som också är admin i min smink- och skönhetsgrupp, älskar. Och jag tycker att hon tjatat mig att jag ska använda dem. Så de här får jag nog spara i en liten moisturizer hög. Alla de här små grejerna från Biotherm som jag fick i deras adventskalender förra året kommer jag allihopa att ge bort, för att Biotherm är inte ett märke som passar med min hud bara. Så jag får bara finna mig i det. Så det kommer komma absolut fler grejer här. Jag kanske behåller något, men överlag inte. Jag har en, ska vi se här, en Filorga-kräm som jag har fått från Josefins smink faktiskt, när vi var i Stockholm. Det är deras Lift Stretcher, den kommer jag också ha kvar. Jag har en annan Filorga-kräm i mitt badrumsskåp just nu som jag gillar väldigt mycket, som jag använder. Sen ska jag testa den. Rengöring från Body Shop, den ska jag också ha kvar. Serum ifrån E-Cooking, deras firming serum, ska jag också ha kvar. Jag hade bara väldigt, eller jag har väldigt mycket serum igång. Men jag ställer serum och masker här i hörnet. Här är också en mask från Naobei, den får vara kvar. Här är såna här minigrejer ifrån Biotherm som vi pratade om. Jag behåller inget av det här Purifying Foaming Cleanser. Nej, nej, nej. Någon ordning får det vara. Det är alltid gött att ha lite minisar, men inte så här mycket. Älskar ju verkligen MPK dock. Så de kommer jag kvar. Jag tror att jag gör en liten resehög här med saker som faktiskt är bra när jag reser. Sephora-kräm, nej. Den tar vi bort. Serum från Nippon Fab, den behåller vi. Filorgas Time Filler, en av de bästa produkterna från Filorga tycker jag. Jag tror att jag har en till sån här i större storlek. Prov. Här är någonting från Body Shop. Vitamin E-krämen, den här faktiskt använder jag i mitt kit. Så den här kommer att hamna i kitlådan så småningom. Men han får ligga kvar bland moisturizers så länge. Tops Makeup Remover Pads. De kommer jag lägga i min resegrej. För att det är ju jättebra att ha typ i handväskan. En ögonkräm, det behåller vi, det behöver jag alltid. Det tycker jag alltid att jag har dåligt av. Här är lite fler minisar. Det här är en eye makeup remover, min favorite. Den också lägger jag i resestorlekar. En facial oil ifrån Antipodes. Ingen aning. Det är både rosehip och avocado oil som min hud tycker väldigt bra om. Jag har ganska mycket oljor i den här för att jag använder bara oljor mer eller mindre höst och vinter. Och nu har det varit sommar så att jag har inte använt det så mycket
Men jag har väldigt mycket oljor igång. Jag hoppas att jag rensar ut lite av dem. Men jag behåller alla oljor så länge. Det kanske är någon jag rensar upp. Och sen så kommer jag plocka ut några stycken i slutet. Som jag är mest intresserad av att behålla. Ah, Kiehl's Ultra Facial Moisturizer. Det här är en sån här moisturizer som är det bästa jag vet. Det här är den stora storleken. Det här är en av mina absoluta favoritprodukter of all time. Just nu så har jag 3 moisturizer eller 4 igång. Jag har snart tagit ut på en Ole Henriksen. Då ska jag ta in en ny gammal goding om man säger. Då tror jag att det blir den här. Faktiskt. För det är ju en av mina favoritprodukter. Det är en sån här grej som jag alltid älskar bäst under smink också. Skin Food Light. Skitbra från Veleda. Det ska vi absolut ha kvar. Gud vad dålig jag är på att rensa ut hörni. Ja det är jag nog inte förresten. Filorga UV Bronze, det hiver vi. MPK, en sån här papperstest, det hiver vi också. Vad har jag här då? Filorgas micellär anti-age. Är det ett micellärvatten då? Makeup remover och cleanser. Okej. Sånt här dock, den här borde jag dock lägga i min resehög. Borde jag inte det? Tror jag nog. Vad är här då? Åh, Divine Bomb. Det här är en glow oil som jag fick i en beauty expert box. Och holy fuck, har ni sett den här jävla flaskan eller? Fantastisk. Älskar. Kommer, eller älskar flaskan, har inte testat produkten obviously. Den ska jag ha kvar. Av alla oljor som jag då kommer hitta i de här lådorna så är det här en av dem jag kommer ha kvar. Men vi får se lite. Här har vi lite minisar. Oj, jag slängde dem på marken, jag tar den sen. Dr. Jart Ceramide, den ska jag ha kvar. Alla säger att den är grymt bra nu när hösten börjar komma. Jag tror att det är Beauty and Bullshit Camilla som ravar om den. Alla dessa små masker och sånt från Dermalogica kommer jag också ha kvar. Eventuellt lägga i min lilla resegrej sen. Men det här är i alla fall en mask så den får hamna i mask. Skin Perfect Moisturizer, superfavo. Rens Day Cream, den ställer jag vid Day Cream så det var ett ganska stort sample. Skitbra tror jag. Hört mycket bra grejer. Här är lite fler. Cleansing foam från Omoravitsia. En exfolierande produkt från Biotherm. Det här är nog en av dem från Biotherm som jag tror att jag behåller. Cream Exfoliate från Dermalogica får också vara kvar. Purifying and Exfoliating Soap Free Cleanser. Den tar vi bort. Här hade jag en time filler ifrån Filorga. Wow. Det är en discovery size, så den ska få vara kvar. Det här tror jag är ett serum, men jag är lite osäker. Det här är från Makeup Forever, det här är deras, om ni hör min hund nu så är det för att han äter det, jag kan inte göra något åt det. Makeup Forever Skin Booster Ultra HD. Jag ska ha den kvar, jag vet bara inte riktigt hur jag använder den. Jag tar ut den också ur kartongen bara, jag orkar inte ha alla dessa kartonger. Tanning drops, det skulle vi göra oss av med, sa vi ju. En hård tvål ifrån Laszlo, tydligen skitbra, svindyr tydligen också. Fått i en box av något slag. Look fantastic tror jag. Jag vet inte. Jag ska hålla den så länge. Men det där är nog en grej som jag kanske till slut bara ger bort för att det inte riktigt passar mig. Jag har en full size Yves Lume cleanser kvar i mitt liv. Det här är ju livets jävla produkt, men jag måste säga att jag gillar ändå kamomillsmöret bättre från The Body Shop. Så jag har lite svårt att typ motivera att öppna den, men jag har den då kvar. Annars vet jag att min kollega Emma, hon älskade, för hon fick ett sample på Yves Lume, alltså en mindre sån här. Och hon älskade den, så kanske hon får den annars. Om jag ska vara ärlig. Vad har jag här då? Jag bara tar en högre. Nu ska vi se, nu råkte något av här. Det här är ett serum ifrån Pry. Den här ser så jävla budget ut, det är därför jag inte har använt den. Men folk säger att den här är skitbra. Och det är så här ett lifting serum. Så jag får väl behålla den och testa. Här är också till serum från Avant, Hyaluronic Acid Serum som kostar typ 1000 spänn. Också ett serum. Det här vet jag inte riktigt, den här fick vi också boxen, goodiebox tror jag. Jag fattar inte om det här är en SPF-produkt eller en dagkräm med SPF i. Oavsett så är SPF 15 för lite för mig. Så I'm not using it. Där var det Elemis Pro Collagen Overnight Matrix. Också skitdyr tydligen. Svinbra tydligen. Inte testat. Har ni testat? Är det värt det? Känns som att jag har mycket moisturizing.
ett essence lotion ifrån samma det där som tvålen, Erno Leslo. Multibalm, den här kommer jag lägga i min lilla sån här resehög, för den använder jag i full size, jättebra. Nu ska vi se här. Oj, nu la jag något mer på golvet. Moisturizer från Lumen, den hivar vi. Serumer från Balance Me, nej, hivar vi. Kräm från Elixir Cosmetude, alla älskar ju den här, den får jag nog testa. Det här är en kräm som jag köpte i Tjeckien som jag fortfarande inte använt i 2 år sedan. Det här är en mini size av krämen från Elemis, så om jag gillar burken så är det ju alltid nice att ha en stor deluxe size. Vad slängde jag här på marken då? Nu ska vi se. Det var 2 produkter som jag slängde på marken. Det var ögonkrämet ifrån Renouskin och ett serum från Caudalie. Båda får stanna med mig. Lite mist, det får vara kvar. Lite sån här jävla Biotherm-grejer igen. Kommer absolut inte öppna Biotherms adventskalender. Åh! Vad glad jag blir! Jag blir så himla glad. Jag trodde inte jag hade någon sån här kvar och jag har snålat och inte behövt köpa en ny. Men det här är min favoritmask från The Body Shop. It's amazing. Alltså verkligen så himla bra. Och jag trodde inte att jag hade någon hemma. Och nu blir jag jätteglad att jag har det. Jag har väldigt mycket masker igång så jag kommer inte öppna den här nu. Men glad att veta att den här finns. Om jag känner ändå att jag bara, åh, önskar att jag hade haft den. Omoravitsias cleansing balm fick jag i Omoravitsia-boxen för ett tag sedan. Är absolut på tur in i mitt badrumsskåp. Den är, ja det är ett balm. Väldigt, väldigt intresserad av detta. Jag älskar ju balms. Lyxig glasförpackning, I love it. Så den ska jag absolut ha kvar. Caudalie's Moisturizing Sorbet. Jag antar att det här är en dagkräm också. Den får väl också vara kvar. Jag vet inte om jag tycker att det här går så himla bra, hörni. Ett till sånt här balm behöver jag inte. Elemis Day Cream. Ja, det var en till sån där niacetil grej. Northern Lights Smoothing Cream. Nej. Nej, nej, nej. Nu ska vi se. Någon liten sån här pung. Essential Day Cream. I en liten, nej. L'Occitane, nej. Alltså de här små grejerna, jag använder dem ju inte. Det är ju bara så. Nu ska vi se. Om vi tar upp en hög. Argan Oil använder jag inte längre. Biotherm, en sån här liten lotion. En Radiance Facial Oil. Alltså vad har de för hållbarhet tror ni? Ja, det är 12 månader när de är öppnade. Så frågan är, jag har hittat 3 stora oljor hittills. Den här ska jag också ställa in, det är Daily Vitamin C från Omoravitsia. Det är serum då. Bioeffekt serum, det tar jag också, jag ska försöka göra slut på lite. Hyaluronic Acid, alltså den här från The Ordinary är så bra. Jag ska slänga bort, jag har marin hyaluroniken i badrummet nu och jag gillar inte den alls lika bra som den här. Så jag ska ta den här soon. Jag ska byta dem helt klart. Ett litet retinol serum ifrån Murad. Alltså jag vet inte. Den här borde jag skicka till Millis. Jag slänger bort kartongen och ställer den vid serumen, men jag tror att den kommer jag nog skicka till Millis. Här var en nål, det var ju bra att jag hade lagt den där. Night cream ifrån Omoravitsia får vara kvar. Eye lift ifrån Dermalogica ska jag ha kvar. Nu har jag ögonkrämen, vad bra, jag trodde jag skulle behöva köpa en ny för att den jag har nu gillar inte så mycket. Också sen att det är skit från L'Occitane, skit vi. Nu ska vi se. Oh! Är den här ny? Yes! Det här trodde jag också att jag hade slut på hemma. Det här är de här manikyrpennorna med olja till naglarna i, från Body Shop som jag älskar. Den här borde inte ligga i den här lådan, det var därför jag trodde att de var slut. För att jag har den igång i min handväska som jag har när jag är iväg nu. Och så har jag större produkter vid datorn, men de är skitbra. Deklotagekräm, den tar vi också bort. Omoravitsia Mask Radiance Mask. Men den behåller vi då. Jag gillar ju masker liksom. Pepstart Exfoliating Cleanser. Jag gillar cleansers och exfoliating. Jag gillar inte när de är exfoliating cleanser. Så den från Clinique får gå. Gud vad mycket jag har rensat ut nu. En sån här ny Skin Defense SPF 30 spray. Jättebra att ha i handväskan. Den får också handla bland resegrejer nu. Nu ska vi se här, det är lite grejer kvar. En till olja, det här är Body Shops olja. Den är kvar från julkalendern förra året tror jag. Jag tror helt enkelt inte att jag har öppnat den sedan dess.
Almond oil, det är sån här som jag har stående vid datorn, så den kommer, jag ställer de här ihop, nagelgrejerna liksom. Du, jag lägger dem här borta vid handkrämshögen förresten. Samma princip. Dermalogica Recovery Mask, den tar vi, tack tack. Lift Structure, det var den filorga masken fast i en travel size. Så det är ju gött att ha en travel size när jag väl öppnar den stora, så man kan ha den när man åker någonstans. Ska vi se. Elemis Superfood Facial Wash. Den här är ganska ny, va? Den är lite sugen att testa. Och sen sån här Biotherm-skit som vi tar bort. En Hydrating Oil. Den lägger vi i oilhögen. Och en dagkräm från Dermalogica. Den här var också 15 ml. Alltså det är ju ändå en halv full size, eller vad man säger. Den säljer vi också bland lite. Nu ska vi se här. Nu ska vi se. Jag har lite skräp i de här lådorna, känner jag. Ska skölja ur den sen. En till sån här liten Gentle Eye Makeup Remover. Jag tror att de är faktiskt också är kvar från förra årets adventskalenderöppningar. Peeling Mask ifrån eCooking. Jag har den här stor förpackning som jag använder, så den skänker jag nog bort. Skin Perfector från Monoskin, den behåller vi. Jag vet inte vilken av de krämerna som Millis gillade, så jag så. Sen har jag en liten Multi Oil ifrån eCooking. Och den kan ju ställa, det kan ju alltid vara bra. Och ha en liten olja i resenecessären då. Jag har en sån här liten som man skrubbar ansiktet med. Jag ger bort den med. Nu är det tre grejer kvar bara. Det är en Coconut Skin Smooth Priming Moisturizer från First Aid Beauty. Coconut kommer inte i närheten av mitt ansikte. Clinique's Scrub Cream. Nej, orkar inte. Och sen har jag en liten Emma Hardy olja. Makar. Vad mycket grejer. Men nu, alltså jag har rensat ut mycket ändå. Jag ska visa er vad det blev som jag rensade ut. Hela den här högen har jag rensat ut. Och jag tycker att det är ganska bra med tanke på att jag har rensat ut en himlans massa. Redan innan jag började spela in den här videon. So amazing. Så nu ska jag fylla upp den här igen. Organisera lite och sådär. Jag hoppas att ni tyckte om den här videon. Jag har ju kanske redan lagt upp den, men jag ska precis sätta mig och spela in. När jag rensar allt min öppnade hudvård, så jag hoppas att ni är taggade på det. Det kommer fler rensarvideor. Så håll ut. Men glöm inte bort att prenumerera nu. Och sen så hörs vi igen i min nästa video. Bye!